Här är Rickard. Och det här är en Zero med en kärna. Very low tongång. Seriously soft tongång. Not plenty of vibration, om man så säger. Skulle nog kunna ställa en Iron Crown under högkant. But where is the pilot? Pilotless. UAV.
Thank you very much, Halland. Halland is the port in Svedala who is tanking now. Thank you, Halland. Everything's working. Yes, yes, love. Und breaking the wind right now. Very good breaking.